Du märkte hur skumt de gör sina capes. Alltså typ såhär. Som hade jättesmal längst upp. Va? LOL! Skojar du? Robin? Va, säger jag? What? Oh my god. Men den är väl inte jättedyr eller? Åh. Oh. Oh jävlar. Oh jävlar vad sjukt. 2,5 hela... Hela looten var 2,5. Och den bara legat i min bank den där alltså. What the fuck? Alltså visst, det är inte jättemycket pengar, men alltså ändå typ. Jag tror jag aldrig fått en Robin alltså.